Clinical Key är en medicinsk söktjänst från Elsevier som ger dig snabb tillgång till klinisk information. Databasen innehåller e-böcker, tidskrifter, bilder, filmer, läkemedelsinformation, kliniska behandlingsguider, patientinformation och evidenssammanfattningar. Databasen inkluderar även abstract från Medline, vilket innebär att du även länkas vidare till andra av bibliotekets resurser. Clinical Key finns även som app som du kan ladda ner till både iPhone, iPad och Android-enheter. Du hittar Clinical Key via medicinska e-biblioteket. För att kunna logga in i appen men också använda samtliga funktioner som finns i Clinical Key behöver du registrera dig. Detta gör du genom att klicka på Register i övre högra hörnet. Sökningen sker som default på allt material i Clinical Key. Vet du i förväg vilken typ av material som du är ute efter kan du istället välja det i kombination med ett eller flera sökord. När du börjar skriva i sökrutan får du förslag på sökningar för att snabbt hitta till det som just du är ute efter. Det är även möjligt att söka på akronymer. Efter att sökningen är gjord hamnar du på en sida med sökresultat där resultatet presenteras med det kliniskt mest relevanta överst. Du kan förfina ditt resultat genom att lägga på ett eller flera filter. Source type, specialties eller date. Fliken source type är utfälld som default. För att läsa abstrakt för en artikel eller gå in på ett bokkapitel så klickar du på titeln. Du har också möjlighet att söka inom en särskild bok eller tidskrift. När du gjort en sökning och gått in på en specifik post kan du genom rullgardinsmenyn välja att söka vidare på den specifika sidan, inom numret eller inom en särskild publikation. Genom att välja viss page, skriva in ett sökord och klicka på förstoringsglaset letar Clinical Key upp alla ställen där det nya sökordet eller frasen finns med. Förekommer begreppet på flera ställen kan du klicka dig vidare genom Next. Vill du hitta material men inte vet vilket ord du ska söka på kan du välja att bläddra bland olika typer av material som e-böcker, tidskrifter, riktlinjer, bilder med mera. Efter att ha valt materialtyp kan du filtrera på en specialitet eller söka på en titel. Du kan välja att lägga till bilder till en PowerPoint-presentation med något som kallas Presentation Maker. Sök i bildbanken genom att gå till Multimedia. Välj de bilder som du vill lägga till Presentation Maker. Klicka sedan på presentationssymbolen. Därefter får du välja att antingen skapa en ny presentation eller addera bilden till en redan befintlig presentation. Klicka på Add and View Presentation för att lägga till bilden till Presentation Maker eller knappen Add om du vill gå tillbaka till sökresultatet för att leta upp fler bilder. Du kan även komma till Presentation Maker om du går till din profil i övre högra hörnet och klickar på Presentations. Välj Export för att exportera bilderna till PowerPoint. Bildtext, referens och copyright följer per automatik med till PowerPoint. Du kan själv välja att ta bort eller lägga till innehåll till presentationen. Till exempel ta bort Clinical Key-loggen eller ändra texten. Men se till att behålla referensen och copyright-uppgifterna.
För att spara material, klicka på stjärnan som visas om du håller muspekaren till höger ovanför ditt sökresultat. Följande dialogruta dyker upp där du kan välja om du vill spara det aktuella materialet och leta vidare efter mer intressant eller om du vill gå till sidan med allt som du har sparat. Vill du spara material inom många olika ämnen kan du också lägga på taggar för att enklare hitta tillbaka till materialet igen. Klicka i så fall på Create New Tag. Namnge taggen och klicka på Add. Välj sedan Go to Saved eller Done. Alla taggar hamnar bland det som du har sparat under din profil på Saved Content. Du kan på olika sätt dela med dig av material till kollegor eller andra personer som har tillgång till Clinical Key. Ett sätt att dela material är genom att skicka ett mejl. Klicka i så fall på e-postikonen som syns om du håller muspekaren till höger ovanför titeln. Vill du skicka flera referenser kan du bocka för dem som du vill dela och därefter klicka på e-postikonen. Skriv in din egen samt mottagarens e-postadress och ett valfritt meddelande. Du kan också dela med dig av dina taggar genom att gå till din profil och klicka på Share. Välj taggen som du vill dela och skriv in din och mottagarens mejladress. När mottagaren loggar in i Clinical Key kommer det material som du har samlat under en tagg att läggas till den personens sparade material under samma tagg. Vill du spara ner ett bokkapitel eller en artikel för att läsa offline? Sök upp bokkapitlet eller artikeln och klicka på PDF-symbolen. Du kan också lägga tidskrifter på bevakning och få meddelanden när nya nummer är tillgängliga. Sök upp tidskriften genom att gå till Journals. När du hittar tidskriften och klickat på titeln tas du till sidan Volume and Issue. Klickar du på RSS-ikonen får du en länk som du kan klistra in i valfri RSS-läsare. Vill du istället få e-postmeddelanden när nya nummer är tillgängliga klickar du på länken Subscribe. Meddelanden av nya nummer innehåller direktlänkar till artiklarna för att de ska vara lätta att komma åt. För mer information eller handledning, kontakta Medicinska e-biblioteket.